13. Sen har vi nummer 16, Johan Nilsson från Kristianstad. Sen kommer nummer 19 och 15, ganska så tätt samman där. Nu är det frågan om Johnny Karlsson ska ta sig förbi. Nej, det gjorde han inte. Johnny Karlsson är på fjärde plats. Och så har han då Johan Nilsson framför sig. En bil har stannat, nummer 18, Morgan Norrbäck parkerar sin svarta Saab här nere vid startsvängen. Och så kommer Göteborg i ensam majestät i ledning. Sen har vi nummer 16, Johan Nilsson, nummer 15, Johnny Karlsson. Nummer 19, Johan Nilsson och så nummer 14, Johnny Malmqvist. Och Malmqvist, han tänker plocka placering här. Där har vi honom förbi. Alldeles strax har vi Mauno. Där kommer en blå folkvagn-variant. Nummer 13, Mattias Götesson. Och vinner det här heatet. Sen har vi den gula Volvo in på andra plats. Nummer 16, Johan Nilsson från Kristianstad. På tredje plats, en vit Volvo möter hem. Nummer 15, Johnny Karlsson från Hästveda. På fjärde plats, svart Volvo. Jordbarnen när vi släpper iväg alla de här gemensamma hästkrafterna. En fin är det som tar spets här. Var det nummer 21, Robert Karlsson Karlskrona månde. Eller det var 22, Anderberg. Ja, jag har inte koll på nummerlappen för den hängde och fladdrade. Men vi ska väl alldeles strax få pejl på vem det är som är fram i ledning. 21, Robert Karlsson i en, ja vad kan det vara, en Ford, står det i alla fall i programbladet, och när man inte vet någonting annat så kan man tro på pappen. 20, Robin Mattisson på andra plats. Och det är väl inga direkta attacker från någon förare. Ja, det är samma positioner som tredje. Det är Robin Gustafsson i ledning. Det är Max Englund på andra plats och det är Ted Holtme på tredje. Robin Gustafsson alltså, Pilatops motorklubb anmäler Gunnars Motorsport. Max Englund, Hästveda Folkfärgsklubb i den röda Saaben. Och Ted Holtme i den svart och lila Saaben. Gå iväg. Nummer 51, Andreas Karlsson. Ja, här dammar det och ryker så de ser knappt var de blir av. Nummer 35, Jesper Andersson, han får börja om igen. Andreas Karlsson är i ledning. Åke Ingemansson är det väl som ligger på andra plats. Fredrik Malmberg på tredje. Sven Maltesson på fjärde. Och så är Fredrik Malmberg, han är på och trycker på Åke Ingemanssons bil. Lyckas inte ta sig förbi. Men här kommer Senekan upp i eftersidigt med Volvon. Och så får Ingemansson lite bättre grepp och lyckas hålla Fredrik Malmberg bakom sig med ett nödrop. Andreas Karlsson alltså i ledning, den röda Saaben. Saab säger Fulfang och Nio, Björn Arvidsson från Tummelilla. Och det är nummer 1 som är väg och det är Magnus Olsson från Hästveda. Och så har vi en Saab som är så fram ute i Sandkolan.
lyckas med kunststycket att komma därifrån också. Det var väldigt duktigt kört att inte spreta ner sig och bli kvar där ute utan kunna ta sig väck. Det är inte många som lyckas med det. Ja du Magnus, vad tänker du nu när du sitter i ledning? Start nummer 1, Magnus Olsson. Nummer 7, Kjell Gustafsson. Nummer 54, Ingmar Svensson. Och så har vi nummer 11, Jörgen Hansson. Nummer 9, Jörgen Persson. 49, Bo Göran Arvidsson. Ja, det är 4 bilar det handlar om där borta. Det är den vita Volvo med den gula motorhuven. Magnus Olsson. Det är den röda Saab V4, Kjell Gustafsson. Den svarta Volvo, Ingmar Svensson. Den svarta Saaben som tar sig upp där i placering, nummer 11. Nummer 11, Jörgen Hansson. Nummer 9 och 49 som har läggt en fight. Och det är nummer 1 som är först i mål, det är Magnus Olsson. Det är nummer 7, Kjell Gustafsson. På tredje plats, nummer 11, Jörgen Hansson. 39 lägger sig fram i ledningen. Och när han vänder fronten hitåt så står det Walter i hela framänden på bilen. Erik Walter, nummer 39, Asaroms MS är hemadress för honom. Han kan den här banan. Hookabanan är ingen överraskning för honom. Vem är det då som ligger tvåa? Jo, nummer 16. Johan Nilsson, Kristianstad Folkrejsklubb. Barum Racing som anmälare. Sen har vi 36. Tommy Svensson på tredje plats. Simon Schultz på fjärde. Ja, det är de här fyra som har med slutsegern att göra. Sen har vi två bilar ytterligare som har släppt iväg. En lucka ner. Och nu har det blivit två och två hela hitet här. Det är nummer 39 och nummer 16. 36 och 24. Och så är det 25 och 19. Och det ser ju ut som... Och mycket trängre än så här kan det inte bli inför. Men det var så att det är nummer 50 Bengt Dahl som är framme i ledning. Jajamän, visst är det väl så. Den blåser av en. Och sen har vi en kille från Simrishamn, tror jag han är. Bengt Svensson ligger tvåa, ja. Det är Dahl. Ja, nu ska vi se här. Ja, nummer 32. Jimmy Åkesson tar tvåna också. När du kommer in här så går du ner och tackar Bengt Svensson för han har inte varit här med sin utel när du ligger på taket. Längre upp på klarade kan man inte komma. Och det hade du inte gjort heller om du inte hade haft utlen innanför dig. Ja, det går lite lyft på vägen mellanåt, den svarta Saaben, men... Du är med och åker, du ligger på tredje plats. Leder jag Bengt Dahl, start nummer 50. Sen har vi nummer 52 som var Bengt Svensson. Och nu är han borta. Nu är han längre ner i fältet. Nummer 53, Thomas Hansson. Och sen är det nummer 3. Nummer 3 var namnet för Linus Kvist. Ja, det är Dahl. Här sluttade hitseger lång väg. Klarar du sista svängen också så har du hitsegern som din ass. Nummer 50, Dahl i mål som vinner hitet. Start nummer 50 alltså. Nummer 52, Bengt Svensson på andra plats. Nummer 43, Thomas Hansson på tredje. På fjärde nummer 32. Och 32 är Jimmy Martinsson. På femte plats, ja vem får vi in där?
Han kommer här. Jimmy Olleholm och tar sig förbi. Nummer 8. Kenta Littos. Nummer 5. Lenny Jutesson. Det är de här två folkvagnarna som är snabbast. Kent Mattisson från Vimmerby MS. Och så har vi stor folkvagn och liten folkvagn. Liten folkvagn, Kent Mattisson. Stor folkvagn, Lenny Jutesson. Nummer 9 och... Nej, nummer 8 och nummer 5. Sen har vi nummer 15 som är Gunny Karlsson på tredje plats. Den vita Volvo med kul bostad ut. Han ska försöka att ta sig förbi någon av de här folkvagnarna. Klockan placering. Det är inte lätt. De är så fruktansvärt snabba när det är rakt. Och när det svänger, ja då har man ju att svänga. Nummer 8. Kämpat. Ja, det är tätt om placering. Jo, det gör den vita sabeln. Och det är Daniel Pettersson, nummer 45, som är framme i spets i det här gänget. Daniel Pettersson alltså i ledning. Hästreda Folkrejsklubb och Tim Rovgården. Nummer 37 har vi bakom där i vit Volvo. Thomas Hultgren. Nummer 2, Marcus Karlsson. Nummer 57, Werner Svensson. Och Thomas Herlundsson med 34 på benet. Ligger just nu på femte plats. Det går ju ganska så hyfsat på ledaren tycker jag. Han plockar meter på meter. Han kommer längre och längre ifrån Hultgren. Men det är inget betryggande avstånd. Han har en 25-30 meter. Och så sticker han ner och han kommer ut och rakar den 50 meter istället. Och så minskar avståndet när de är på väg. Och så hade vi då nummer 30 också. Vi vet också från hästledaren. Jag får inte förringa Sven Olsson så att jag måste nämna honom för det är just nu han som är framme i ledning. Men han har inte många centimeter ner till tvåan. Då var det 30 och Sven Olsson alltså i ledning. Och sen har vi då nummer 6. Lars Linder på andra plats. Morgan Norrbäck nummer 18 på tredje, nummer 39, och så stannar vi nummer 40, Gert-Göran Persson, Team Magic Racing. Det var slut på magien där ja. Och nu ser vi att det har bytt ledare, Lars Lindahl framme i ledning istället. Sven Olsson, han hade ingenting att sätta emot. Lars Lindor tog sig förbi och nu drar han bara ifrån här. Då får han inrikta sig på hålla andra platsen om det är möjligt. Då går 18, Borgen Norrbäck. Och vi gärna går förbi. Direkt. Mattias Jutesson. Snabbt i väg till ledning. Christian Persson i den här kaprin eller mantan eller vad det nu är för något. En manta ska det nog vara jag. Det är kompisen som kör kaprin. Rättan och 59, 22. Och nummer 4. Det är de här bilarna som är med och åker. Och det är Jutesson i ledning. Klar ledning. Ja, nu svänger det. Så blir det mindre klar. Då kommer de andra i fatt. Men på raksträckorna är folkvagnarna oslagbara. Och så har vi
omkastning på placeringarna 2 och 3. De byter plats. Nummer 22 plockade en placering. Paul Anderberg är 2. Och Christian Persson är 3. Och fortfarande så är Mattias Andersson på 4 plats. In mot målflaggen kommer vinnarbilen här. En blå folkvagn-variant. Startnummer 13. Mattias Götesson på andra plats. Nummer 22 Paul Anderberg. På tredje Christian Persson. Det är nummer 201. Det är Svensson från Hemskeda som startar. 207 Emma Lindbo på andra plats. Och hon drar ju ifrån det övriga fältet här. Ledarbilen, den vita Saaben. 201 Frida Svensson. Och svängen i bil. Nej, det kunde de inte. Ja, det är visst. Det är rackarna och det är nummer 16. Han har varit iväg i alla fall i den gula vunden. Men det är ju så att han fick följa mig det här hitet. Jonas Nilsson alltså framme i ledning, tror jag. Nu är det någon som får en mål. Och så åker han före rätt ut i skogen. Är det någon som tänker köra vidare eller ni ska stå där och böka allihopa? Nummer 49 och nummer 37 kommer här. Nummer 49, Bo-Göran Arvidsson från Tommelilla. Team EVR. Nummer 37, Nummer 57, Bernhard Svensson. Och så har vi en bil nummer 2 som rullar ut i det hål direkt. Nummer 16 är det väl som kommer att få en varning här. Jonas Nilsson. Nummer 16 får en varning alltså. Vad gick ifrån den? Nummer 40 är Bo-Göran Arvidsson. Nummer 37 som är Hultgren som pratar för dig uppe i ledningen här. Ja, det är frågan det. Ja då, Hultgren han fick grepp om ledarpositionen. Han har faktiskt kämpa till sig 2 meter. Och det är målgång och det är en vit Volvo som är först. Men det är ett par svängar kvar. Här kommer nummer 37. Thomas Hultgren och plockar en hitseger i tredje omgången. In på andra plats nummer 49. Nu är det här. På andra plats och Walter på tredje. Och då ska vi se vad den här Saaben kan åstadkomma och han kan hålla dem bakom varande stången. För här gäller det verkligen att stå upp och köra. Vi ser att Linder har tagit upp i jakten. Det är nummer 56, Andreas Nilsson ifrån Ryd som har kommandot i vägen. Och vem är det som lyckas krångla sig fram till en ledning här? Det är nummer 45, Daniel Pettersson. Daniel Pettersson i ledning. Sen har vi en blå Opel Manta. Christian Persson från Kristianstad på andra plats. En svart Volvo 740 ligger 3. Och Daniel han flyger fram här. Det är nummer 14. Johnny Malmqvist på tredje plats. 37, Göran Arvidsson på fjärde. Och 5, nummer 34, Herrlundsson. Och på sjätte, Kajamra, nummer 25. Daniel, han plockar meter för meter, kommer längre och längre ifrån tvåan. Det är
Bra att ha de här metrarna, för det är absolut ingen säker ledning när han går ut på sista varvet. Och slatt av lite grann på takten här dagen på bara bilen till finalen kanske. I Audi. Ja, Volvo-kombi som är framme och styr och ställer i det här heatet. Och på andra plats har vi en vit Volvo, sen kommer en liten Audi. Ledarbilen Tommy Svensson från Broby, nummer 36. På andra plats Magnus Olsson, nummer 1. På tredje nummer 12, Mikaela Pettersson och fjärde, 27, Gustafsson. Tommy Svensson som har en uppvaktning emellanåt av den vita Volvon. Han är i fatt så att han i alla fall kan göra sig påmind att jag finns tätt bakom dig, bara så du vet om det. Magnus, han ligger där och avvaktar ett misstag och han dyker sitt direkt. Och så är det lite halt här när man kommer ner på asfalten. Men nu tar de faktiskt ihop. Kjell Gustafsson, han tänker inte släppa det här utan strid inte. Och så har vi då Mikaela Pettersson. Bullflaggen är framme och vi har fyra backar. Nej, det var det faktiskt. Det var Simon Sköld. Och här har du fight om ledningen. Kent Mattisson är framme i ledning med sin lilla folkvagn. Sköld är på andra plats. Eller är han det? Ja, det är inte klart än. De jävlar vad den går, lille folkvagn. De vänder den runt och kan själv hitta en väg och kommer förbi. Nej, det gjorde han inte. Då kom det två andra bilar och tog hand om placering nummer 2 och 3. Men i ledning har vi Kent Mattisson nummer 8. Henrik Fisk med nummer 3 och sen är det Johan Nilsson nummer 19. Jimmy Mortensson. Och så är det Simon Sköld som står kvar där borta. Simon Sköld har parkerat. Start på gånga här. Varmtalet har ökat väsentligt och Andreas Karlsson tar starten i det här vänstret. Den har Ingmar Svensson på andra plats just i nuläget. Jonny Karlsson är på tredje, tror jag det. Jo, visst är det så. Freddy Malmberg, Toyotan, är på fjärde plats. Men hur länge har vi denna position på fjärde? Vi vet att det finns många hungriga chaufförer i det här gänget. Freddy Malmberg är en av dem. Och plocka poäng. Borta är ingen mindre än Sven Maltesson. Nummer 43. Ja, vi ska se vad som händer här. Nummer 43. Thomas Hansson. Och Tommelilla i sidan. Som är främst i det här gänget. Och vilken ledning han fick där en enda gång. Den här lilla Seaten. Ja, nu behöver han inte köra livet av bilen för han har ju ett halvt ljus här till ledning. Han kan ju köra lite grann på säkerhet. Absolut inte ta någonting på grejen utan försöker hålla ett lugnt ganska så högt tempo så gör hon en bra det här. Nummer 20, Robin Mattisson. Nummer 31, Joakim Persson. Thomas Hansson har smidit själv. Det var nummer 4.
Mattias Andersson från Simrishamn. Vi har en hål på andra plats. Jörgen Persson, Kristianstad Folkrättsklubb. Den blev kapring. Och så har vi två bilar som är kallat på hål. Och nu kommer de unga ut på samtidigt. Så fäkta lite överens. Nummer 18. Det har vi på fjärde plats. Nummer 4, Mattias Andersson. Nej, nu har vi nummer 30, Sven Olsson på fjärde plats. Mattias Andersson är femma. Ja, det är en bra och det kastar om lite grann hela tiden. Så ser vi att... Vi har fyra i stjärnögon på. Och det blir ingen som är in på sidan då, det kanske. Men Saben nummer 18. Morgan Norbeck. Han fick ett straff. Och det var svart flagg. Ja, där kommer vi med det som är snabbast iväg här. Jo, det är det. Det är nyheten som är snabbast iväg. I den blå folkvagnen. Och det är ett test om placeringarna. Aj vad de kämpar. Det är tredje omgången det märks. Bakom där har vi nummer 42, Åke Ingemansson från Hetsveda. Sen har vi Tony Persson nummer... Nej, det har vi inte alls. Vi har nummer 52. Bengt Svensson från Simrishamn. Nummer 22. Men en som har det väldigt varmt in i hytten nu är Lenny Götesson. Den blå folkvagnen. Han har en vit Volvo. Han har en blå och gul kalibra bakom sig. Ja. Det kan sluta hur som helst det här. Vi ser att det är en vänster i det här kalibran. Ja, stålkorsen den gör sig gällande. Nu har han fällt igen bakluckan igen och då är det väl... Och så har vi omkörningar här. Nu är de sida vid sida. Kalibran och Ingemansson och Ingemansson har problem. Vi har någon och det blir bil nummer 5. Lenny Jönsson som tar hem det här förut. Bengt Svensson nummer 52. Åke Ingemansson. Ja. Här blir det verkligen Åke. Rångsted i starten och... Ida Svensson är hack i hem med den vita Saben. Emma Lindor på tredje plats. Ja, vad kommer att hända här? Kan den lilla folkvagnen hålla Saben bakom sig i tre varv? Emma Ingemansson, hon kämpar i den stora Volvon där längst bak i fältet. Men vi håller på längst fram och Nu är Ida Svensson på tredje plats alltså. Ida Svensson är etta. Och Jesse Lundahl har trillat ner till tredje plats. Hon fick släppa även Emma Lindor på dig sig. Och så har vi en varning på någon förare här. Varning på en förare alltså. Och då ser vi att nu blev Emma Lindor förbi.
Och målflaggan är framme och det ska avgöras. Och Ida Svensson kan ta det väldigt lugnt över mållinjen här. Hon vinner detta hit. Ida Svensson alltså 201. 204, Sabina Nilsson har tagit över andra platsen och är tvåa. På tredje plats får vi in 207 och faller iväg hela fältet och kontrollerar i början med 210. Åsa Olsson kan ta hade också tillkommit här på slutet. Ja, nu blir det jakt på Rosmarie Olsson här. Hässleholmstjejen. Och det är Sofie Fors i 211 och den här röda teatern som ligger på andra plats. Sen har vi 208 Hanna Pettersson från Bohus Racing. Men lyckades inte knyta ihop säcken. Och så får vi göra ett nytt försök här. Rosmarie Olsson från Hässleholm i ledning. Den har vi fight om andra platsen. Sofie Fors eller Hanna Pettersson. Och fjärde plats. Där kommer... Fjärde plats. Camilla Nordström trillar ner till en femte plats. Ina Jönsson ligger på sjätte plats. Någon har vi här och vinnare av heatet kör av röd och gul och blå stav. Har nummer 210 heter Rosmarie Olsson. På andra plats har vi en manifestation från Borås. Ja, det är de som ger sig med här. Nu har det Kron startnummer 101 som är fram i ledning. Sedan har vi då Simrishamns förare på andra plats. Och så kommer det lite aggressiv guld farande. Eddie Eriksson, han tar sig upp på tredje plats här. En svart och lila gulden. Och så ska vi se vad som händer när Jens Olsson attackerar Kron här. Upp i ledningen. Jens Olsson sitter här. Kron gör ledningen. Och Kron får ge sig för Eddie Eriksson också. Johannes Kron är där på tredje plats just nu. Så har vi en förare som har varit ute i Per Forain och Åh. Fredrik Persson från Simrishamns motorklubb. Och så är Kron på väg att välta, snurrar runt där borta. Nummer 103, Jens Olsson. Före nummer 110, Eddie Eriksson. På tredje plats 114, Patrik Sandahl. Och så har vi 111, Daniel Roth. Stille Johannes Kron som var i ledning och nu ligger han längst ner i fältet nästan. Aj, aj, aj. På femte plats. Och så bryter han också. Vi har målgång och vi gratulerar vinnaren av det här heatet. Det står som 103 Jens Olsson. Före nummer 110 är det Eriksson på andra plats alltså. På tredje plats får vi bil nummer 114 Patrik Sandahl. Och på fjärde plats så Kevin Nilsson, också Karlskrona. Jaha, vem är det som tar spets i det här gänget? Jo, det är Max Englund från Hälsvedra. Max Englund, Hälsvedra i den röda staden. Sedan har vi Helsingborgstjejen Emma Olsson på andra plats i nuläget. Max Englund i ledning, Emma Olsson på andra plats. Och då ska vi se. Max Englund i den röda Saaben. Ner om backen och så runt här på asfalten. Och sen kommer 106 med Målsson bakom. Där har vi Niklas Karlsson bakom 115. Ja, det verkar ju som det går
och tävlande här. Det är inga direkta attacker någonstans. De har några meter mellan de stora bilarna. 121, 108 och 112. Det är de här tre stora motorcyklarna som kommer att fightas om det här heatet. Inte Marcus Nilsson är det väl som är fram i ledning. Och sen har vi 121. Robin Gustafsson på andra plats. 112. Martin Bengtsson på tredje. Och det är inte många centimeter dem emellan. Och så har vi Gustafsson. Det var inte mycket mer än träd och himmel. Han var långt uppe på en vall och turnerade. Nu är det nummer 54, Ingmar Svensson i ledning. På andra plats, Kjell Gustafsson i den lilla V4-an. Nummer 7. Erik Wallstor försvann där borta. Det är Ingvar Svensson som just nu har en B-finalplats. Men det är mycket kvar att åka. Kan han ta sig mål som vinnare av heatet? Ja, han har en tuff uppgift. Ingvar Svensson, startnummer 54, leder det här. Utan nummer 7, Kjell Gustafsson. Nummer 31, Joakim Karlsson. Ja. Varför ska man spara på krutet när man kan lägga allt på ett kort och försöka ta en seger? Och så ser vi att här kommer ledarbilen och så stannar Magnus och släpper fram dem. Mycket fint gjort. Ingmar Svensson, Kjell Gustafsson, ja det är fett om i mellan. Nummer 31, nummer 50 och Bengt Dahl. Och den lilla Saben hänger ju på så fruktansvärt bra här, så det är ju inte sant. Den svarta Volvon drar inte ifrån en millimeter. Kjell Gustafsson, han har full kontroll på andra plats. Det är bara det här lilla sista, han ska ta sig för dig också. Och så kommer vi här i det här klicksiga partiet där det går ner för utpassfalten och där har Saben en störfång. Och så är Saben hack i häl och han är stoppad. Två bilängder dem emellan. Bengt Dahl ligger uppe på stoppåsluckan på Joakim Stig. Ligger på fjärde plats. Det är så tätt och det är så fruktansvärt häftigt det här. Ja, det är målflagg och vi gratulerar. Startnummer 54, Ingvar Svensson till en plats i Ekedalen. På andra plats, startnummer 7, Kjell Gustafsson. På tredje plats, nummer 31, Joakim Karlsson. På fjärde plats, med kraftig rökutveckling från en sargad sag. Ja, ska han ta sig mål som fyra? Det är frågan det. Det gör han inte, utan på fjärde plats får vi in Magnus Olsson i vägen. Och start nummer 103. Jens Olsson från Simon Nansson på provet som är snabbare. Och sen har vi den här lilla svart och lila folkvagnen, Eddie Eriksson ifrån Åsarop, som låg på andra plats, men nu får passa ner till tredje plats. Istället på andra plats har vi
ytterligare en Simrishamnsbil. 104, Fredrik Persson. Motorsportklubben är en bit och Åsa eller Lila bilen står med fram i ledning. Och så såg vi det här med en mycket snygg omkörning av Eddie Eriksson i den lilla golfen. 103 i ledning och så kommer Volvo att ta tillbaka andraplatsen. Ja, det gick inte sådär riktigt bra. 110 är fortfarande på andra plats och så tappar Volvo två placeringar. Den ena på femte plats. Aj, aj, aj. Och så kan han väl ta tillbaka en här för omgående. Och så kommer även då Trots att ta sig upp på femte plats. Ja, det är ju att ta lite grann. Schyssta medel. Inga. Nummer 54, Ingmar Svensson från Hästeda. Han tog seger i C-final och nu är han Böckemaj uppe och leder B-finalen. Ja, han lyckas hålla detta och få en plats i A-finalen. Ja, det är frågan det. Och så går han precis förbi innan den vita Volvo kommer iväg. Ja, det är ju ett drömläge att få en bil som är varvad emellan sig och bakomvarande. Det tackar Ingmar Svensson ödmjukast för. Nummer 54 Ingmar Svensson alltså i ledning. Sen har vi nummer 37, men det är ju en bil som ligger ett varv efter. På andra plats har vi nummer 5. Och det är ju en bil som sen har vi 36, och det är Tommy Svensson. Nummer 54 fick en varning. Ledarbilen har blivit varnad. Då gäller det att han inte gör några dumheter. Men det ska man väl snabbt behöva göra. Han har man inte en ledning. Nummer 54, Ingmar Svensson. Och så ser vi att Som helst problem att hänga med ledarbilen. C-finalen leder B-finalen och är på väg mot vinst även i denna. Nummer 54, det är bara att gratulera Ingmar Svensson till en plats i A-finalen. Nummer 37 har ju ett varv nu avverkat, så bil nummer 2 i det här fältet kommer här. Det är start nummer 5. Lenny Götes Hagård. Vem är snabbast iväg? Start nummer 201. En bil hamnar på taket. Och rullarbulten är snabbt på plats. Vi hoppas att det är okej med den här tjejen. Och så får vi försöka ta ner den på hjulen. Så ni kan rulla undan bilen. Eller hon kommer igång igen. Ja. Vi får väl se vad som händer. Akta nu grabbar, för nu kommer ledarbilen. 201 Ida Svensson. Följd av 208 Hanna Pettersson. 207 Emma Linder. 210 Åsa Jonsson. 202 Jens Lundberg.
banan ut över gräset, eller ut på gräset om ni kan. Så vi får skit för dem här. Ja, det funkar inte riktigt. Sätt er i säkerhet själv. Bilar finns det gott om, men folk är det mindre gott om här. Och så har vi 201 och 208 i kamp om ledarpositionen. Och så är det... Ida Svensson var inne ute, men jag tror att den här parkerade svarta staden redan här i den situationen. Det är fortfarande så att det är 201 Ida Svensson, och så verkar det vara problem för Hanna. Har den lagt av? Aj, aj, aj! Hon är inte glad, Hanna Pettersson. Hon rullar ut i depån. Bilen har lagt av. Då har vi Elsa Winter på andra plats. Åsberg Olsson på tredje och Jesse Lundahl på fjärde. Tackas, Hanna Pettersson. Nu kommer hon här i ensam majestät. Ida Svensson som har ett stycke ner till nästkommande bil. Som är ingen mindre än startnummer 207, Emma Linder. Det är en tjuvstart. Ja, det var en ganska så solklar tjuvstart. De alla hade rätt växel i och det blir trångt i starten. Det blir väldigt trångt i starten. Och Martin Bengtsson på tredje plats. Jens Olsson på fjärde, Max Englund på femte och Emma Olsson på sjätte plats. I inledningsskedet har vi den ställningen. Sen ska vi se vad som händer. Det är Eslövskillen i ledning, start nummer 108. Och sen har vi Robin Gustafsson och Jens Olsson och Max Englund och Emma Olsson. Och så kommer nästa SM-förare och flyger förbi, och här är många som vill komma förbi. Robin Gustafsson, han landar utanför banan. Och då har vi dubbelt Eslöv i ledning. Marcus Nilsson och Martin Bengtsson. Och sen är det på tredje plats. Nummer 120, som är ingen mindre än Max Englund tar sig ut på tredje plats. Jens Olsson får se sig förbi nu. Och här går det lite vägen. Max Englund, han flyger och far och så kommer Volvo i fatt. Och FN förbi igen. Max Englund är på fjärde plats. Han har inte gett upp än. Och så kommer Emma Olsson och blandar sig i det här. Det är sida vid sida åkning och så vänder de runt och det tackar Emma Olsson för. Ja. Det har ju lite vinkelslip i Audin här. Och Volvo med däcknycklar i hela fronten. Jens Olsson däck. Och nu får ni akta er grabbar. Här kommer ledaren av det här evenemanget. Startnummer 108. Marcus Nilsson, 112. Martin Bengtsson på andra plats. Och sen så har vi... Ja, vi hoppar över Max Englunds bil lite grann. Där händer någonting med den. Då kommer nummer 106 här på tredje plats. Vi har målflaggen framme och det är bara att gratulera de här duktiga förarna. Nummer 108, Marcus Nilsson tar hem det här. 112, Martin Bengtsson på andra plats. Och så hade vi Volvo i mål där, men vi har... Det är på väg då. Det är tre folkvagnar i en Volvo och så. Och det är Jesusson och det är Inga Svensson och det är Andreas Karlsson.
Dagens Pettersson. Och nu är Gustafsson i ledning. Ingmar Svensson som har vunnit C-final. Som har vunnit B-final. Och ligger tvåa i A-final. Han har Andreas Karlsson bakom sig. Daniel Pettersson ligger på fjärde plats. Kent Mattisson har kastat in handduken. Och så väljer Ingmar Svensson och går in det på. Då har vi tre vägar kvar. Göteborg, Karlsson och Pettersson. Ja, det var manfall i det här hitet. Kör ni nu bara vittet så är ni på pallen, grabbar. Ja, de skrattade lite grann när jag sa det, men de kan ju faktiskt bli utslutna om de bär sig för illa åt. Så vi får väl hoppas att de kan hålla sig till. Vad är det Göteborg från Rödeby i ledning i den blå folkvagnen. Andreas Karlsson från Asarum i en likadan bil. Och sen kommer Daniel Pettersson i sin vita sak. Han kommer jaga livet ur Andreas Karlsson här, det är jag helt övertygad om. Han är inte nöjd med en tredje plats. Han vill ha en andra plats. Han är uppe på andra plats. Och Andreas Karlsson har problem. Han håller på att vända runt. Och nu tar vi nästa VM-råd. Daniel Pettersson, han tar upp jakten på Göteborg. Daniel Pettersson har tagit upp jakten på ledarbilen. Mattias Göteborg är nästa vinnerbröd för Daniel Pettersson. Kommer han i fatt honom? Ja, det är frågan. Den vita saven, han kämpar frenetiskt. Och han flyger fram. Han tvåhjular i svängarna här, Daniel. Han kommer närmare och så ut på raken och då sticker folkvagnen. Och Andreas Karlsson är avhängd. Han ligger trea just nu, han är långt bakom de andra. Och Daniel Pettersson, han fattas några meter. Det kommer väl inte att räcka, vi har tagit fram målflaggen. Nu får ni ta fram händerna och applådera. Vi har målgång alldeles strax. Och här kommer vinnaren av seniorernas A-final. Mattias Göteborg från Rödeby. På andra plats, sett bakom honom Daniel Pettersson från Hedersson.